Ja, det har jag en dyr tandläkare i LA. Svindyr. Jag är chockad varje gång jag går dit. Varför byter du inte då? Nej, för jag orkar inte. Där. Men jag kom dit och det var roligt. För jag låg där och så skulle jag första check-upen. För jag hade inte varit i tandläkaren på kanske 8 år eller något sådär. Och så gick jag dit och så började de fråga mig vad jag jobbar med. Till slut så jag jobbar på tv. De bara, well, come here. Du tar in massa mer folk där inne. He's on television with these teeth, sa de bara. Och så tittade jag, för vi sa ju alla sådana. Det var jag. Han kallar sig själv Rock'n'Roll Dentist för att han är med i något band också. Det är liksom partystämning överallt. Hur trist beskedet än är så är det liksom det är en annan puls hos sjukhuset. När vi skulle föda Ilse som vår dotter heter, då bara stämningen var så jävla härlig hela tiden i rummet. Och till slut kom den här läkaren in, då, Dr. Goldberg. Jag pratade rätt mycket om honom i min podcast där. Och han kommer in i bara en sån luvtröja. Bara, are we having a baby or what? Och då låg min fru. Och min fru låg där. Det var så himla starkt. Och sen så bara satt han bara upp händerna. Så det kom till 2 sjuksköterskor och bara drog på honom så här plasthandskar. Så bara drog han kepsen bak och fram. Och sen bara, come on Jenny! Och så blev 8 kristningar. Sen kom Ilse ut. Och sen så, när det var klart så bara, give me your phone sånt till mig. Allt det gick väldigt fort. 10 minuter kanske. Så bara tog han en selfie på sig själv. You'll always remember me. Väldigt snygg. Jag gillade det.